Men innan vi lyssnar på Gert så börjar vi med att äta vår soppa. Och idag är det samsoppa. Och luktar det något annat eller? Nej, men jag tror du sa ärtsoppa. Ja, men jag har ändrat det därför att vi har faktiskt veckan till ära så har vi semlor från Sankt Mary. Det är vår hovleverantör nu, Sankt Mary i Skärna. Men innan vi börjar äta så sjunger vi tillsammans glädjens här. Hans Herre var en gäst vid vårt bord idag. Jag går mot dig till en fest efter ditt behag. För det gåvor som du ger tackar vi dig nu. Gud som har förrän vi ber prisad vare du. Jag tror att det finns här, va? Och så det här med skriva musik, det är, kan vara väldigt smärtsamt och långsamt och det tar tid ibland. Ibland tar det ingen tid. Den här låten som jag spelar nu är en liten bit utav, den tog ingen tid. Den kom, jag var med i ett radioprogram där man skulle berätta om bosnisk folkmusik. Och jag hade bestämt mig programledare, det här skulle jag spela och hon skulle fråga mig. Och när programtiden led mot sitt slut så var det ett par minuter kvar utav programmet. Hon sa, då kan väl du spela någonting mer? Och då tänkte jag, jag har inte förberett någonting. Och så kom jag att tänka på en treklang som jag har sett på ett par noter. Och så jag gjorde den här låten precis i direktsändning. Bara sådär och rätt stolt med mig själv för att det liksom var lite vågat att göra det. För eftersom spelar man in ett program för senare sändning så kan man klippa och klistra i det så att, och göra igång det. Men det här var bara pang på rödbetan. Jag ska sjunga några visor framförallt som med texter av författare som jag haft eller har ett förhållande till. En som bor numera nere i Skåne. Han är regissör, författare och skrivit ofantligt mycket texter och böcker. Framförallt när han bodde i Göteborg så skrev han om sjömanslivet, både förr och nu. Helt genialiskt, en mycket begåvad herre. Nu jobbar han som regissör på Popteatern nere i Skåne. Och jag har fått några texter utav honom. Och de tog lite tid, det var inget som man bara klippte rakt av sådär, för när man skriver så får man läsa och läsa och läsa att man hittar samma musikaliska tonalitet som i texten. Som jag menar. De menar, är det något vemod eller sorgligt? Inte i 17 drar man väg med sån bit som man spelar på dragspel nu då. Utan det känner man av. Och den första melodin. Den heter Clownernas änglasång. Jag frågade Anders, vad tänkte du när du skrev den här? Jag tänkte ingenting, jag tänkte bara vad roligt att skriva den, sa han. Så att, annars förväntar man sig en utläggning djupt, att det här handlar om det, eller det, eller det. Och det blir lite, kanske lite mer av det lite längre fram här. För att han jobbar också mycket ihop med Kent Andersson som regissör på Teater Aftonstjärnan i Göteborg. Anders. Ska bara hitta rätt
ett ställe att sätta det här på. Änglar som bor bortom tiden, som små änglar i himmelen. De har vingar av starkaste siden, och de flyger som bara den. Deras röda små näsor, de blandas i en glödande het solnedgång. Hör du vinden i sundet som andas? Det är clownernas änglasång. De gör sina konster så gärna, nu när skymningen varnat mot natt, och jonglerar med var liten stjärna, så att fåglarna kilar av skratt. Vissa författare tycker jag har nog för stor respekt för dem kanske. Anders, vi är goda kamrater, så att det är ömsesidig respekt där. Men så är det vissa som man kanske inte riktigt... Man känner litteraturens tyngd på sina axlar. Och en sån är vår enda Nobelpristagare här på Tjörn i litteratur, Per Lagerkvist. Det är många som inte vet att vi har haft en Nobelpristagare boende här på Tjörn. Och Per Lagerkvist, han är tyvärr idag kanske lite bortglömd. Han var ju otroligt stor, speciellt under 40- och 50-talet. En stark antinazist var han, som kämpade mot det bruna nere i Tyskland. Efter att han skrivit två av sina mest berömda böcker här ute, han bodde i Rönning, där jag bor, extra stolt. Barabbas och Böder, då hamnade han på nazisternas dödslista. Då sa Goebbels, der verdammte judeknecht, den förbannade judeknekten. Så att han tog tydlig ställning. Vilket fall som helst, i slutet, sen delen på 30-talet, kom de första gången till Rönning, familjen Lagerkvist. Det var Per Lagerkvist, Elaine, som vi säger, Elaine hette hon. Elaine Hallberg kom från Uddevalla från början, och tvillingparet Bengt och Ulf. Och Ulf har berättat det när han stod nere på Rönnings brygga med sitt mängd av bagage, när de skulle tillbringa sommaren första gången här ute. Och de här bägge tvillingarna är väldigt små då, i varsin liten sjömanskostym. Så det gjordes stora ögon nere i Rönning när de här steg i land, ska ni veta. De hade hyrt hos Rut och Ludvig Sandberg i Kårevik, huset där, och de flyttade ner i källaren som man ofta gjorde förr i världen. Och hade sommarkök och bodde där nere i, tyckte det var svalt och skönt. På den vägen blev det, de blev kvar, de är kvar. Inte Per Lagerkvist, han dog i början på 70-talet. Men det togs över av Ulf Lagerkvist, den ene tvillingen, och hans fru. Så nu, och de är borta bägge två, nu, och nu är det barnbarn och barnbarnsbarn som bor i de här två husen i Kårevik. När han tog avstånd ifrån nazismen nere i Tyskland, så skrev han även i Handels- och sjöfartstidningen i Göteborg, och som då hade Tage Segerstedt som chefredaktör, som också var en stark förkämpe för vad som hände, vad som vi var rädda för skulle hända här i Sverige, som hände i Tyskland. Så ibland blev Lagerkvist censurerad, så var vita ytor i tidningen, och de gick Per Lagerkvist stolt ner och visade upp på bryggan i Rönning. Titta, så här farlig är jag, så jag har fått ens tryckas. Hon hade, eftersom hon var redardotter från Uddevalla, hade gott om hade god ekonomi, så hon köpte stor del utav Körlöve berget ovanför kyrkan, och där byggde hon ett hus, det som ligger här, och sen byggde hon ett hus till när Per Lagerkvist hade fått Nobelpris. Han var tvungen att någonstans att smita undan, för det var så mycket journalister från både utlandet och här som ville intervjua. Han var verkligen inte den som ville bli intervjuad. Så han smet ut i baksidan på huset. Som Ulf Lagerkvist sa, det är nog det enda vardagsrum som har både utgång och ingång. Så att han kunde smita ut den vägen när journalisterna kom.
Jag kunde sitta en halvtimme och berätta om Pelle Holmqvist, ska jag inte göra. Men jag går med på en utav hans dikter. Han skriver ju de här som sa Barabbas och Böden. Det är rätt svår litteratur och sådär. Men så skrev ett antal dikter som handlar om Rönning, om Åstol och om Tjörn överhuvudtaget. Och de sågs av den akademiska världen lite grann över axeln, att det var inte tillräckligt fint. Jag tycker de är jättefina och jag har vågat mig på att tonsätta en utav dikterna. Som heter Det kom ett brev. Det kom ett brev om sommarsked, om vinbärsbuskar, körsbärsträd. Ett brev ifrån min gamla mor, med skrift så darren stor. Ord in till ord stod klöveräng, morgonråg och blomstersäng. Och han som över allting rår, från år till år. Där låg i solen gård vid gård, in under Herrens trygga vård. Och klara klockor ringde fred till jorden ned. Där var en lukt av trädgårdsgång och av lavendel aftonsång. Och söndagsfriden då hon skrev till mig sitt brev. Det hade hastat dag och natt utan att vila, för att jag långt borta skulle veta det som är från evighet. Det kom ett brev om sommarsed, om vinbärsbuskar och körsbärsträd. Ett brev ifrån min gamla mor, med skrift så darrhänt stor. Ni får väga in orden själva. Två strömmar av tid flyter genom mitt liv. Den ena är blå och himmelsvid. Den andra är grå och smal som en kniv. Och mellan de båda går jag. Och båda fyller min dag. Och båda två är mitt nu. Men ingen av dem är jag, och ingen av dem är du. Två vägar av tid löper genom mitt liv. Den ena är ljus, en sommarstig. Den andra är mörk som kriser och krig. Och mellan de båda går jag. Och båda fyller min dag. Och båda två är mitt nu. Men ingen av dem är jag. Och ingen av dem är du. Två vindar av tid blåser genom mitt liv. Den ena är mild, en sommarbris. Den andra är hård som ögon av is. Men hålet mellan dem går jag. Och båda fyller min dag. Och båda två är min nu. Men ingen av dem är jag.
den tänkte jag be att få avsluta med. Jo, i vilket fall som helst. Jo, så var det så här, jag fortsätter på det tv-temat. Så låg den här melodin och skvalpade runt i stort sett under hela programmet då. Som en bakgrundsmusik. Och utom på slutet, där ser man en hastig skymt av mig när jag sitter inne i en sjöbord. Det skulle ju vara såklart, det var ju producenter från Stockholm, så det var sjöbordar som gällde här ute då. Och de hade tänt en eld, eller eldade spån där inne, för det skulle vara lite soft ljus. Och det var rätt jobbigt att sitta där inne och spela i det här röken. Man satt, rösten försvann i alla fall, nu var det ju en instrumental låt, så att det spelade ju så stor roll. Så att på slutet av det här tv-programmet så sitter undertecknad där och ser pittoresk ut i en sjöbord och spelar den här låten. Och tack så mycket för att du har kommit, Helena, och ni andra, så hoppas vi ses igen. Nu kommer ro in i alla fall. Det är det jobbiga som spelar dragspel, utan på sig remmarna, tycker jag. Ta längst tid i alla fall. Igår var det ju ask onsdagen och i söndags fastlagssöndag. Och därmed är vi nu inne i fasttiden. Ask onsdagen inleder fastan, avhållsamhetens tid. Under 40 dagar får livet gå i eftertankens tecken. Och våran tradition med fasta och så har ju inte varit det som vi kanske har blivit vana att höra om från islam. Men vi har ju också, fastan har ju varit en viktig tid, eller är en viktig tid även i den kristna kyrkan. Fast vi tänker inte, vi har ju i vår svenskkyrkliga tradition så har det kanske inte märkts så mycket just i det här sättet att leva på ett annat sätt. Men en sak som vi har levt med och som jag känner, jag har minnen från när jag växte upp. Det var när min lokala kyrka skickade ut såna här fastebössor. Då på tiden, så jag vet inte om ni, men jag minns att vi fick det i brevlådan. Och så stod den på köksbordet hela fastan fram till påsk. Sen kan jag tänka mig att det såg olika ut i olika familjer vad man gjorde av det. Men hos oss, i min uppväxtfamilj, så stod det på köksbordet. Och så tog vi med oss den till kyrkan sen, på palmsöndagen oftast.
Jo, sen finns det ju de, även i vår tradition, som också väljer att kanske inte äta kött under den här tiden. Eller att dra ner på allt sött. Och semlan är ju, egentligen är vi ju lite för sent, det var ju i tisdags. Eller dagen innan askonsdagen. När vi liksom fyller på lagren och sen så är vi lite försiktiga. Och det där måste man ju liksom göra precis så som det känns bäst för mig. Men jag tycker det är gott att påminna sig om det ibland. Jag tror att vi faktiskt har det lite försiktigt att tänka på andra. Herre, hjälp mig att denna fastetid förstå vad det betyder att offra något för att någon annan ska få leva. Det som du gjorde för mig utgiven, för mig utgjutet. Och så kan vi be besignelsen ihop. Herren, välsigna oss och bevara oss. Herren, låt ditt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren, vände sitt ansikte till oss och give oss frid. Amen. Sonens och den heliga andes namn. Amen. Tack för hjälp.